ska ni återigen få träffa Vardagspuls alldeles egna dietist, Anna Ottosson. Jag heter Anna Ottosson och är legitimerad dietist. Bra mat är ju sån mat som man mår bra av. Så varje gång du stoppar någonting i munnen så har du möjlighet att påverka hur du mår. Alltså mat är ju matglädje, livsglädje för mig. Det ska vara roligt, det ska vara lätt att leva hälsosamt, det ska vara kul. Välkommen Anna, vad kul att äntligen få träffa dig. Förra veckan såg jag dig bara på tv. Tack detsamma. Du, igår så var ju Oskar Jöback här och så berättade han gav oss lite sista minuten tips inför Vasaloppet. Och sen fick han också svara på träningsfrågor. Och idag så får man en chans att skriva in frågor till vardagspuls.se och ställa frågor om kosten. Vad är den bästa kosten inför ett sånt här långlopp som Vasaloppet? Ja, ja men precis. Jag vill ha jättemycket frågor så bara in med dem. Och då ska du svara på dem senare i programmet. Vi ska också prata om en ny trend som heter flexitariankosten. Kan du berätta vad det är för någonting? Ja, men alltså flexitarian, det är en deltidsvegetarian skulle man kunna säga. Alltså någon som äter mycket från växtriket men har minskat på köttet. Men vill inte gå hela vägen och bli vegetarian till 100%. Men minskat på rött kött eller har man minskat på... På, även på fågel? Och... Ja, det är all typ av kött som har minskat på då. Så att man vill liksom... Även med... fisk? Ja, faktiskt också fisk. Så att det handlar om att egentligen att äta mer vegetariskt och få in det mer i sin vardag. Men inte helt utesluta det? Nej, precis. Mer som att det, köttet blir som en accessoar. Att det inte alltid spelar några huvudrollen och allting annat får anpassa sig. Utan att man vill... fokusera på grönsakerna och maten från växtriket. Då undrar man ju lite över proteinkällorna där också, men det kanske man får in ändå på. Jajamän. Jag menar, vegetarianer får ju in det. Så att... Absolut. Ja, alltså, jag skulle inte säga att det är några problem faktiskt. Det är väldigt sällsynt med proteinbrist i Sverige. Ja, sen behöver man tänka kanske på att kombinera rätt och sådär. Vi fick ju faktiskt en familj att prova den här flexitariankosten. Familjen Aleby har testat den under en vecka. Jag heter Katrin Aleby och jobbar som kommunikatör på Socialdepartementet. Jag heter Per Aleby och jobbar på Scania med bussförsäljning. Vi har tre barn. Märta, hon är 9 och Alice, hon är 6. Och så har vi Olle som är 4. Nu ska vi se vad vi har fått på de här kassorna. Jag tror det är rabeta. Alla ska vara nöjda och det är inte alltid det blir så. Nej. Så är det de säkra korten ofta som gäller om man ska vara säker på det? Ja. Där är sparris. Fiskpinnar, köttbullar, lasagne, kanske någon hämtpizza och något som vi vet går hem hos barnen. Vad var det här? Jag vet. Smaka. Vi får låta det vara lite. Ja. Det ser ju spännande ut verkligen. Absolut. Det är intressant att se vad det kan vara för recept till dem. Det känns lite som att fisksoppa. Kanske lite så med det där och fisken, men annars är det väldigt spännande vad det ska bli. Den här tyckte jag var mest spännande, för den och den här vet vi inte vad. Då får vi se vad vi ska göra av det här. Mm. Vilka recept det är. Fredag, då var det tacos. Tacopaj med sötpotatis och grönsaker. Sötsaker, som jag trodde var en rödbeta. En vegetarisk variant av den. Ja, just det. Då ska vi se, en burk kikärtor. Och så idag ska vi laga falafel med bulgursallad, så det blir spännande. Spiskummin, salt, oj, bladpersilja, harissa, den där starka som vi såg. Och så majsstärkelse och så är det smör och rapsolja. Man tröttnar ju på att alltid köra samma rätter, man vill utveckla. Medan barn är precis tvärtom, de vill ju ha samma rätter och liksom känna igen. Och det här att lära sig nya smaker tar ju ganska lång tid. Så att ska man introducera något nu så får man ju liksom kanske inte göra det en gång utan köra på. Var det gott? Nej, det var starkt. Det var starkt. Tyckte du också att det var starkt? Saker vill att man vilken bredda det förklarar. Det har nog annars varit mycket för kött och fisk. Men det är kul att se om det går att göra goda saker och man kan variera in det i kosten också. Absolut. Det var jättegott. Jag tycker om mest den här. Om vi ska ge betyg för hela maten så blir det 4 av 5. Hela familjen verkar väldigt nöjda faktiskt. Ja, förvånande. Ja. Nöjda var de verkligen allihopa. Absolut, på lite olika sätt. En del gillade inte den här varma bulgursalladen just när man mixar ihop. Och det är ganska klassiskt för barn att de inte gillar när man blandar massa saker. Men den gick hem faktiskt. Den verkar som absolut. Att de tyckte om. Ja. Vad härligt det såg ut. Välkomna hit hela familjen. Det är mamma och pappa Katrin och Per Aleby och så är det Olle och Märta och Alice.
Fick alla rätt nu? Ja. Ni ser väldigt friska ut. Tror ni att det är den här flexitariankosten ni har ätit som gör att ni ser så här friska ut nu? Kanske, det var sportlov förra veckan också, så vi var i Sälen, så det kanske en kombination. Ja, men du, vad tyckte ni om den här veckan? Vad säger du, Märta? Den var rolig att testa ny mat. Blev ni mätta? Ja. Ja. Jag fick en lista på hela er meny hela den här veckan. Jag håller upp den här, jag vet inte om ni ser. Nu håller jag upp den mest för kameran. Ser ni där vad det står? Vad tyckte ni bäst? Du kan inte läsa. Men Märta, vad tyckte du var godast? Jag tyckte att falafeln var väldigt god. Mm-hmm. Och sen så tyckte jag att fiskgrytan var god. Mm. Vad var det som var gott med falafel? Jag vet faktiskt inte. Jag gillade den där bulgursalladen väldigt mycket också. Okay. Vilken var, minns du vad som var, Olle, minns du vad som var din favorit? Vad tyckte du var äckligt då? Nästan alla. Nästan alla. Nästan alla. Olle, tänker du bli flexitarian, Olle? Nej. Nej, Olle, det här är inget för Olle. Men du, Alice, vad var din favorit? Falafeln och fiskgrytan. Mm-hmm. Ni hade samma där. Hur tycker ni då, Katarina och Per? Tyckte ni att den här veckan gick? Jo, men det gick ju bra. Det är ju spännande att prova något nytt. Och har man lite tur så är det någon rätt som ungarna gillar som man kan få med i standardrepertoaren. Så det gick bra. Och hur gick det efter veckan? Vad åt ni för mat då? Vi brukar ha en sån här matkasse varje vecka och då är det ju ingen vegetarisk mat till den. Så vi har ju kommit fram till att det vi måste göra på egen hand när vi inte har matkassen den veckan, då måste vi köra liksom mer vegetariskt. Kanske en eller två dagar i veckan. Ja. Det här var ju en bra inspirationsvecka att liksom tänka till och tänka om lite grann. Tillsätta man går lite mer grönsaker. Ja, för man går lite grann på rutin när man lagar mat och man kör det man är van vid. Det här var ju ganska nya rätter. Ja, kanske inte alla, men de flesta var ju nya rätter för oss. Ja. Mm. Har ni några frågor till Anna, vår dietist, Anna Ottosson som jag är här? Jag har en eller två. Du har en, du får ta två. Mm. Mm. Den första frågan är, om man är ett barn och vill bli vegetarian, är det liksom dåligt då för att barn ska äta kött och fisk? Mm. Ja, det är en jättebra fråga. Alltså, man behöver inte äta kött och fisk för att få i sig alla näringsämnen. Alltså det som kroppen behöver för att växa och få utvecklas och sådär. Det kan man få fast man är vegetarian. Men man måste tänka till lite hur man kombinerar maten och variera mycket. Precis som ni har gjort den här veckan. Mm. Och min andra fråga är, om man är vegetarian, vad ska man äta för att... Vad ska man äta för att få i sig allt det som kött och fisk innehåller? Just det. Man kan kombinera. Till exempel bönor är jättebra. Bönor, ärtor, linser. Eller som ni gjorde med falafeln var ju superbra. Ni gjorde ju helt rätt där. Och så ris till det kanske. Så får man en fullvärdigt protein. Så att, och sen kan man ju äta liksom tofu, sojaprodukter... och vanliga liksom, grönsaker. Så. Okay. Det är bra proteinkällor. Ja. Eller hur? Jajamän. Mm. Ja, vad har du fler för bra proteinkällor? Nötter och... Ja, precis. Nötter är bra. Och det här som är viktigt är liksom att hela tiden kombinera. Och en bra tumregel är att ju mer man tar bort ifrån sin kost, desto mer så om sig, kring sig behöver man vara. Mm. Så att tar man liksom bort kött, fisk, mejeriprodukter, ägg, ja, alltså beroende på, så behöver man tänka till lite extra. Mm. Men oftast är det inga som helst problem med proteinet, utan det är snarare andra saker som järn till exempel, som är viktigt att tänka på och få i sig tillräckligt av.